Goddagens, vi tar och fortsätter. Nu ska vi då infoga en Game Controller som ska se till att hantera allting som har med poäng att göra. Jag vill dels kunna öka poängen när jag har skjutit någonting. Och dels så vill jag öka så att det står hur många fiender man har också under tiden man spelar. Det jag har ändrat under tiden är att jag har bytt typsnitt på score och enemies och jag har lagt till en tredje ruta här som heter Wintext. I den vill jag att det ska dyka upp lite info om att man helt enkelt har vunnit spelet. Men jag vill ju sätta igång och greja med min Game Controller. Det är ju i det här fallet Game Controllern som ska vara ansvarig för att visa hur många poäng jag har och så vidare. Jag gör mig lite variabler för det här. Jag gör mig en score-variabel. En mys left-variabel vill jag också ha så att jag har någonstans att lagra de här med hur många fiender som finns och hur Många jag har lyckats att skjuta ner. Jag behöver ju även göra länkar till mina textmesh-komponenter. Så jag säger Using tmpro för att inkludera stödet för det där. Själva textkomponenterna behöver jag ju också kunna ha lite referenser till. Så jag skapar mig Public, Text, -tmp understreck text vill jag minnas att den är heter för att kunna referera till dem. Score text är det, det jag vill kunna nå. Jag vill nå en texten också. Och så har vi ju gjort den här Win text också som jag vill ska kunna dyka upp. Så vi tar väl och definierar de där olika sakerna. Så i spån-enemy-funktionen där ser jag ju till att spåna nya fiender. Jag vill ju hålla koll på hur många stycken jag har så vi kan väl börja med att definiera upp att score är 0 när vi börjar och enemies left är också 0 när vi börjar. Eh, så. Så definierar vi upp att vi har noll poäng när vi börjar och antalet fiender kvar är noll när vi börjar också. Det kommer ju troligen att ökas ganska snart när vi kör igång det här. Så i spån-enemy funktionen så jag ser jag ju till att spåna nya enemies. Direkt efter jag har spånat en enemy så vill jag öka den här variabeln enemies left så när jag har direkt spånat en fiende när antalet fiender är nyspånad så ökar jag eh, värdet med hur många fiender som finns kvar helt enkelt. Vi behöver ju fylla textrutan den här enemies left rutan med den där informationen så vi kan väl ta och göra oss en liten funktion som vi kallar för <coughs> Update enemies exempelvis. Och eh, det den där funktionen ska göra är att den helt enkelt ska ta och skriva hur många enemies som vi har kvar. Enemys är lika med och eh, Enemys kolon och hur många fiender som finns kvar. Enemies left. Så nu har vi då gjort en funktion som eh, up Enemies, ska den här heta. Så, nu har det en funktion som ser till att uppdatera det där. Jag vill ha också en funktion som ser till att räkna poäng. Räkna poäng vill jag helst inte att spelaren ska vara ansvarig för. Jag vill se till att min Game Controller är den som ansvarar för att räkna poäng också. Så det tycker jag vi tar och fixar till. Vi gör en liten funktion som vi kallar för Void Add Score. Och det är den här funktionen då som ska se till att göra det där. <kör> add Score är som den är. Det här är nu en privat variabel på samma sätt som det där är en privat variabel. Jag vill ju att andra funktioner, nämligen spelaren, ska kunna säga till min Game Controller att kunna använda den här funktionen. För att det ska funka så måste jag ändra den här så att jag har en Public istället. Public är synligheten. Om jag inte skriver någonting, som här exempelvis, så är defaulten så att säga att jag gör en privat variabel. I det här fallet så säger jag att det är en publik variabel som jag vill använda mig av. Och Då ger jag andra klasser rätten att skriva och hantera den där funktionen. På samma sätt som vi har här uppe. Spawn Values är en privat variabel. Jag har därför inte skrivit någonting än före float här. Medan Enemyn är ju en publik variabel. Den ska jag kunna använda och dra och släppa så att säga i Unity-hanteraren helt enkelt. Så därför blir den då en publik och en privat variabel. Okej, vad ska då adscore göra? Ja, till att börja med så vill jag ju uppdatera poängen och säga att poängen ska vara plus ett så att säga. Om jag har kommit till funktionen <coughs> Add score så betyder det att jag har skjutit ner en boll, det vill säga jag har eh, fått en poäng och dessutom har det försvunnit en fiende så jag minskar antalet fiender också och på det där sättet så borde det där funka ganska väl faktiskt. <coughs> Eh, jag har ju lite, gre <coughs> lite grejer till jag vill göra. Jag vill ha en update-funktion också. För varje gång som, eller under tiden sagt, som spelet körs, så vill jag ju kolla om jag har vunnit spelet eller inte. Så jag lägger till en update-funktion här. Mm, void, Up. Där kom den. Så i update-funktionen så vill jag göra lite saker. Det jag vill göra är att kolla om jag har vunnit. Och Jag har ju vunnit spelet om antalet fiender är noll. Det vill säga om jag har skjutit ner alla fiender då har jag ju helt enkelt vunnit spelet så vad vill jag ska hända när vi har vunnit spelet? Ja, låt oss säga att vi gör en funktion som vi kallar för Game Over som hanterar det där eller Game One kanske en mer positiv klang på det hela. Så där, eh, vad ska då mer hända i update-funktionen? Ja, jag vill ju se till att uppdatera poängen och hur många fiender det finns kvar. Så vi kan väl göra en liten funktion som heter update score som hanterar det där. Och jag vill dessutom uppdatera antalet fiender som är kvar också. Så update enemies, update score och game one behöver vi då fixa till. Vi kan väl börja med den här update score funktionen. Void, Update score. och Vad vill vi då att Update score ska göra? Ja, Den ska ju faktiskt inte göra så hemskt mycket mer än att säga vilken poäng jag har just nu. Det vill säga score Text punkt text lika med score kolon och vilken score jag har för tillfället. På det där sättet. Så enkelt gör vi en update score funktion och den andra funktionen vi har är ju en eh, funktion som hanterar det där med om vi har vunnit spelet eller inte. Vi kan väl ta och göra även den där. Jag säger void game one för vi kommer ju till den här funktionen om vi har vunnit. Vad vill jag då ska hända? Ja, vi kan väl säga att wintext.text är lika med u1 exempelvis så där. Så vad har vi gjort nu då? Jo, vi har lagt till massvis med saker som gör att vi kan räkna poäng och sätta våran poäng med hjälp av att anropa de här enemies left textrutan och score text rutan och när vi har vunnit spelet så fyller vi även den här att vi har vunnit också. Jag vill att när vi vinner spelet så ska spelet liksom stanna av. Jag vill säga att time.timescale som är då hastigheten som spelet går i ska vara noll. Time.timescale är lika med noll gör helt enkelt det att tiden bara fryser. För att kunna göra det på ett riktigt sätt så behöver vi startfunktionen även säga att Spelet flyter på i normal hastighet så att säga. Så där. nu har vi fixat ganska mycket. Lite saker behöver vi komma tillbaka till Unity för att hantera. Vi har ju en del nya saker när eh, det har kompilerat färdigt här. Vi har ju våra nya textfält här som vi behöver koppla. Score-texten behöver vi koppla. Enemy-texten behöver vi koppla och Win-texten behöver vi koppla. Så nu har vi kopplat ihop de här grejerna. <hör> Om vi sparar våran scen och eh, testar hur det ser ut nu. Enemies 1 score, score. Jag skjuter iväg några och vi har score 5 och jag skjuter ner en boll och allt eftersom jag skjuter ner bollar så borde, tycker jag, antalet fiender minska. Jag kan få tweaka lite igen på skotthastighet och så vidare i spelet för att det här ska bli lite häftigare. Jag tycks inte räkna vare sig poäng eller eh, enemies, så det där får vi ta och fixa till. Jag har dessutom stavat fel på score, så lite saker finns det att fixa i den här. Enemies har jag stavat rätt till behöver vi stava rätt till också. <laughs> om vi har en update-funktion som säger om enemies left är noll så säger vi game one. Ganska bra tycker jag. Det här funkar ju inte riktigt ännu och det är inte så himla konstigt heller. Det är några saker som vi behöver fixa till. Om vi tar poängräkningen exempelvis så i våran Player Controller när vi har träffat någonting så vill vi ju kunna räkna poäng helt enkelt. Vi behöver säga till att eh, vi ska kunna räkna poängen helt enkelt. Vi behöver på något sätt kunna säga till att när vi har träffat en pryl så vill vi kunna säga till att vi vill öka antalet poäng. På samma sätt i våran Enemy Controller. Där vill vi också inte bara ta bort spelobjekt utan vi vill kunna säga att vi har fått mer poäng helt enkelt. Så vem är det då som ska vara ansvarig för att kunna hantera det här med att öka våran poäng? I våran Game Controller, eller rättare sagt i våran Enemy Controller, det är Enemy controllen som har blivit så att säga skjuten eller fått information om att den har blivit skjuten. Den tycker jag låter som rätt ställe att säga till våran Game Controller att lägga till en poäng nu. Så, hur gör vi då det där? Vi behöver på något sätt låta våran Enemy controller få reda på att det finns en Game Controller. Vi gör det genom att skapa en ny publik variabel. Den här publika variabeln ska vara en referens till vår Game Controller. Så jag kan skriva Public Game Controller och ge den här Game Controllern ett namn, exempelvis Game Controller på det där sättet. Controller. Så! Nu har vi då gjort en publik referens till våran Game Controller. Jag vill i startfunktionen koppla ihop den här Game Controllern också. Så i startfunktionen så vill jag då berätta att det finns en sån här Game Controller. Jag vill säga till att jag har ett Game -object. Vi kan kalla GameObjekt för GCO, Game Controller object, exempelvis. Och exempelvis. Det vi vill göra är att hitta min Game Controller. Det kan vi göra genom att säga Game Object with tag. Och den taggen som vi vill ge, den taggen vi vill leta efter, är ju min Game Controller på det där sättet. så Find object with tag, på det sättet så kan vi då få reda på något objekt som har en viss tag. Game controller får vi inte glömma av att lägga till sen. Så. Våran Game Controller är ju en komponent som vi kan ta reda på också. Vi säger att våran Game Controller är helt enkelt någon komponent som finns i våran GCO, våran Game Controller objekt Så vi säger GCO, det vill säga Game Controller Object och hämtar in komponenten som är av typen Game Controller. På det sättet så kan vi då helt enkelt knyta ihop och ur ett skript hitta en spelkontroller som finns i någonting annat. Nu när vi har gjort det här så kan vi i vår on trigger enter göra dels att ta bort spelobjekten och dels att lägga till poäng. Vi tar och gör det där. Så vi säger till våran Game Controller att adda en poäng. Så på det här sättet så ser vi att saker och ting fungerar vi fick möjligheten att skriva ad score och det fick vi på grund av att synligheten i min Game Controller är sådan att jag får lov att komma åt den här prylen som finns i min Game Controller på grund av att det är en publik variabel. Om vi tittar på min Game Controller så ser vi mycket riktigt att Add score-funktionen är en publik variabel och det är det som gör att jag helt enkelt får lov att använda det här. Jag behöver tagga min Game Controller till att vara just en Game Controller. Det finns en färdig tagg för just Game Controller. Så i tagglistan så väljer jag att jag taggar upp min Game Controller som en Game Controller. Vi sparar och testar. En fiende, två fiender, tre fiender. Nu kan vi börja skjuta och allt eftersom jag skjuter så ser jag att antalet fiender minskar. Jag träffar illa, men där träffar jag och träffar och träffar och jag ser att min score ökar också. För att ha en chans att klara det här på riktigt med den urusla skotthastigheten vi har så borde vi ta och spåna igång spelet och skjuta när det bara finns en kvar. Och då ser vi mycket riktigt att det står U1 helt enkelt. Så då vet vi att det där funkar och som vi såg så skapades det en time på noll helt enkelt. Jag ville kunna starta om mitt spel också så det där tycker jag vi tar och lägger till. När vi har minskat tiden ner till noll så har vi vunnit spelet och det jag vill ska komma upp i en text om att jag kan starta om banan. Jag tänkte vi tar och fixa till det där också. Jag vill ladda om scenen jag befinner mig i så det jag behöver göra först och främst är att eh, importera saker och ting som har med scener att göra. Unity Scene management i det biblioteket finns allt som har med scenhanteringen att göra. Så istället för bara texten U1 så vill jag dessutom skriva ut lite mer saker. Jag kan använda antingen, jag vill ha det på en ny rad. Jag kan antingen skriva backslash N för att mata ut det på en ny rad. Jag skulle kunna skriva BR eftersom den här har stöd för viss grundläggande HTML. Jag tar och skriver backslash N för att jag vill ha det på en ny rad. R1 är lika med restart. Ska det stå här också. Om jag trycker på R-knappen så ska jag starta om banan. Så det behöver vi snappa upp. I update-funktionen så vill jag kolla om man har tryckt på bokstaven R eller inte. Så vi lägger till en liten if-sats för det där. Då. If... Jag ska nu hämta in saker från tangentbordet. Input.getkeydown. Och om knappen som trycks in är keycode.r då vill jag ladda om scenen. Så hur gör vi det då? Jo, vi använder Scene Manager för att göra de här sakerna. Och Det vi helt enkelt säger är Scene Manager. Jag kan lägga till en sån också så jag får lite hjälp med att skriva. Scene manager.loadscene och vilken scen vill jag ladda in? Ja, det är ju samma scen som jag kör just nu. Och vilken scen det är kan jag få reda på genom att fråga helt enkelt scenmanager.getactivecene.name om jag vill kan jag skriva in namnet på scenen i den där rutan. Men för att få reda på vilken scen jag kör just nu så säger jag att jag vill hämta in namnet på den aktiva scenen. Och i vanlig ordning om vi vill veta hur det där funkar så kan vi markera ett ord och trycka snabbtangenten eller gå under help och trycka den långa vägen. Här ser vi scene-manager.getActiveScene och den fungerar på det sättet att vi helt enkelt säger till scene managern att hämta in den scen som just nu är aktiv. Vi hoppar tillbaka till spelet och testar det. Nu ska jag försöka skjuta snabbt. Där har vi den och jag skjuter snabbt, jag hann inte kommer aldrig att hinna nu med skotthastigheten som den är. Jag tar och startar om det och hoppas att slumpen gör så att det helt enkelt skrivs ut U1, fast det kom inte någon ny rad där. Får hoppa in i skriftet och kika. U1 <coughs> är lika med Restart. Det borde ha kommit ut tycker jag. jag kan väl skriva en BR tag för det där. Sparar. In i Unity igen och se till att den här Win-texten har plats att växa upp. Det är inte helt ovanligt att det helt enkelt inte får plats. Så kan ta och sizea upp den här rutan en aning. Nu borde det ha fått plats tycker jag. Vi testar igen. Skjuter den. Jajamensan. är on. är lika med restart. Så jag trycker på R och spelet börjar om och som vi ser nu så spelet är fruset. Kulorna har fastnat i luften men jag kan trycka R för att starta om banan. Så jättebra och på det sättet så kan vi fixa i ordning Game Controller och lämna över ansvaret för att räkna poäng och placera text i textrutor och så vidare till vår Game Controller. Så precis det hade jag hoppats på att vi skulle fixa till. Hej svejs!